onsdag och ett nytt avsnitt av Toto-svenskan som rullar vidare i en jävla takt. Och nu har vi ett vanligt avsnitt efter att ha släppt Värnamo i morse som specialavsnittet. Det finns att lyssna på där ute. Men vi ska inte prata... Jo, det ska vi faktiskt göra. Om man inte kan få nog av Värnamo så kan man fortsätta lyssna nu. Då kan man lyssna nu för att vi ska ringa Kim Hellberg alldeles strax. Mm-hmm. Det ska bli väldigt roligt. Vi ska också ringa William Lundin i Göteborgs. En av två interimtränare. Så att vi har ett härligt program framför oss. Och så ska vi summera Deadline Day tillsammans med Anel Avdic. Hur är läget? Kul, det är bra tack. Kul att vara här. Det hände lite igår i alla fall. Jag trodde att det skulle vara rätt lugnt. Eller det var väl rätt lugnt. Men sen hände det lite grann på kvällen. Så det var väl ändå kul att vi fick någonting att skriva om. Jocke Hannes, du är också tillbaka i studion. Det var ett tag sedan, eller? Mm, det var det. Jag var uppe och spelade in specialavsnitt och sen så blev jag petad från det ordinarie avsnittet av August Spångberg själv. Så. Nej, skämt och sådär. Något i den stilen. Någon sanning finns det. Ja. Hur mår du? Ja, men vad fan. Det börjar väl arta sig på den här fronten. Premiär i helgen. Jajamän. På tal om Värnamo. Det känns inte som att det är premiär i helgen, va? Är det någon här som känner att det känns som att nu i helgen, nu åker vi i Allsvenskan egentligen längst inne, snö över sidan av. Jag försöker bara få försäsongen att fortsätta så att Blåvitt kommer i fas på något sätt. På fredag ska ju snön börja smälta. Så att då tänker jag att feelingen kommer komma till en. Alltså det är inget snack om att när vi väl åker så kommer vi åka, så att säga. Fan, det lät jag som star igen. Josef Vladan, du är tillbaka i studion också. Har du lika lite premiärkänsla som Jocke? Nej, jag är ju från kontinenten, så att säga. Så att här är det alltid sol. Du, jag såg en film. Var det från i förrgår att det snöade ganska så rejält nere i Malmö också? Men å andra sidan, gatorna är ju sopade sedan 3 veckor tillbaka. Så att våren har ju anlänt. Eller den har ju aldrig lämnat. Ja, okay. Det är alltid meteorologisk vår i den här kroppen, även om det är i Malmö har. Det är alltid meteorologisk vår i den här kroppen. Jag förstår inte vad han menar. Jag tycker det var obehagligt sagt av honom. Med det sagt, tack för att ni lyssnar på SMHI-podden med meteorologer. Vi släpper snövärdet i Stockholm. Vi ska passa på att säga att vi är sponsrade av C-more som är med och gör Toto-svenskan. Med tanke på att Allsvenskan ändå står för dörren, och Allsvenskan och Superettan från Discovery Plus ser man på C-more. Så att in och skaffa ett abonnemang där så får ni ta del av allting som finns där borta. Dessutom vill jag passa på att påminna om den kampanjen som vi har tillsammans med Barncancerfonden. Matchtröja fredag, nu på fredag. Nu jävla smäller det, Jocke. Då ska vi dra på oss våra favoritlags matchtröjor. Vi ska ladda upp en bild i sociala medier med hashtaggen matchtröjefredag. Och man ska swisha minst 100 riksdaler till numret 90 20 900, så är vi med allihopa och gör någonting bra här i kampen mot barncancer. Jag har ju Sulles tröja läggande. Ja, du har med en liten, du har med en liten present. Signerad eller? Signerad, ja gud ja. Och den kommer man väl kunna... Är det Swish-kampanjer och sånt där för att få in den? Ja, det tycker jag väl. Att man ska... Aktion! Vi kan väl lägga upp en Instagram-post kanske. Med hela skiten. Idag eller imorgon eller någonting. Mm. Och så får man svara med en post på att man har swishat barncancerfonden. Och så är man med och kan vinna den där. Ja, så. Eller den som swishar mest kanske. Nej, det blir lite väl. Vi är ju vi är en podd för folket och så vidare. Så att, till protokollet också. Det finns också en signerad. Jag har inte det med mig idag, men det finns en signerad matchtröja även från MFF. Det är nya matchtröjan som släpptes härom veckan. Och med sådana gåshudsautografer som Emmanuel Lomotey, Hugo Larsson givetvis, Mohamed Sibi. Och resten av A-truppen. Så att det kommer också finnas tillgänglig för utlottning. Det kräver då att man är med på kampanjen Fotbollsträ fredag och swishar in sitt bidrag till Barncancerfonden. Ni hör ju. Det finns massa härligt. Kalle, jag har inte ens frågat hur du mår. Hur var födelsedagen i måndags? Den var bra. Den var bra. Jag stängde av mig själv lite grann. Men det var fin. Var ute och käkade god mat. Och, den gamla havet, va? Den gamla och havet. Vad blev det? Ja, klass. Visst. Käka en vongole. Sen var det lite svart efter det. Nej, men skärk förrätt, en tiramisu efteråt med dubbelespresso med lilla grappan till. Thomas Wilbach hade varit stolt över det, även om han driver en jävla kampanj mot den gamla havet. Han tycker att det är piss. Nej, men han drar lansen för Adria, kan jag tänka mig. Men Adria är också bra, ska jag säga. Adria är kanon också. Adria är i vårt ställe. Så lyssnar de. 5 italienska restauranger i Stockholm sponsras av. Ja, precis.
precis. Fick du gratis grapp åtminstone, Kalle, kanske? Nej. Nej, inte ens det. Inte ens det. Skit på det då, så ringer vi Kim Hellberg. Vill framförallt veta lite om Simon Tern. Som ju... Vad vill du veta om honom? Nej, men jag vill veta lite grann vad han tänker om Simon Tern. Jag har en liten spaning här som jag ska bolla mot Kim. Okay, som vi får se om han håller med om eller inte. Annars hade det ju varit kul att ha haft med Tapper här som håller på och lobbar för att Värnamo ska ta en Europaplats. Vi får väl se. Hallå Kim Hellberg! Tja grabbar! Hur ska läget? Se om jag håller något rätt håll. Bra! Mycket bra! Mycket bra! Tack! Har ni tränat eller ska ni träna eller... Vi har tränat och vi ska träna snart igen här. Så att mellan två träningar. Får visa att ni har haft en riktigt bra träning. För det har ni alltid. Ja, det var bra den här med. Fem av fem. Många som såg pigga ut. Fan vad härligt att höra. Hörru du, jag tänker att vi måste väl ändå börja i änden kring Simon Tern som har vänt hem till Värnamo efter många, många år i andra klubbar. Hur går dina tankar kring den värvningen? Ja, han har väl varit i alla klubbar till och med. Det är nästan det här vi har. Så att, nej, men det är klart att jag har haft chansen att få arbeta med Simon tidigare med IFK Norrköping och vet att när han får vara frisk, när han får träna bra, när han får vara i ett lag där han får spela den fotboll som passar honom, så kan han vara en av allsvenskans bästa spelare. Så för oss någonstans gäller det att få ut så mycket som möjligt av honom, för då kan det bli riktigt bra. Hur gör man det då? Hur får man ut så mycket som möjligt av Simon Tern? Ja, dels så handlar det mycket om sätt man spelar fotboll på såklart. Men också så tror jag att få personer att må bra. Få honom att liksom, ta ansvar men också ge honom förtroende. Så att, det blir en viktig del att jobba nära honom såklart. Men det gäller ju alla spelare. De måste ju må bra för att kunna leverera på plan. Så att, det är väl de bitarna som blir viktiga. Jag har ju en liten spaning här att han inte är helt olik Magashi i sin spelstil. Även om han kanske har blivit lite mer liksom, defensiv och inte lika rapp i steget längre med åren och sådär. Men är jag ute och cyklar där eller kommer vi få se den typen av användning för honom? Nej, men det finns väl liknelser där. Det var väl någonstans, jag sa väl att Gustav var ganska lik Magashi med, så att nu känns det som att alla spelar lik Magashi. Men absolut, det finns ju driv där med boll. Det finns en stor skicklighet i passningsspelet. Och jag tror väl att Simon kanske är placerad lite längre ner i plan där han gör det som bäst. Men absolut, det finns liknelser med Magashi, absolut. Jag som är Blåvitt-supporter då Kim, jag har ju såklart sett det här som du pratar om. Men av de här sakerna så är det ju en av dem som är väldigt key, och det är ju att han är hel och kan spela fotboll. Sen spelar det kanske inte någon jättestor roll hur trevligt han än har det på lagfesten eller vilket spelsystem ni spelar. För om han inte är fit och står på planen så spelar ju det mindre roll. Och det är väl kanske också därför som han tillåts att flytta från det ena IFK till det andra, så att säga. Hur ser du på det, hela den situationen? Nej, men absolut. Det är ju en stor del av det. Och sen, vi har ju riktigt trevliga lagfester här. Det ska man ha med sig. Kan så man att det är tänka klart sig? Att det är något alldeles extra. Så att, nej, men det är klart att han har haft det tufft med de bitarna. Och det var ju även så det året vi... Jag hade honom i Norrköping 2020 när IFK Norrköping startade säsongen så bra. Så var han grym de första 10 matcherna och var en av allsvenskans bästa spelare. Sen så dök det upp lite skador med fot och sådana delar. Så det är klart att det blir en viktig del. Och sen så hans ledarskap och de bitarna. Men det är klart att hålla sig frisk, det är ju en stor del i fotbollen idag. Och det blir ju en utmaning såklart som för alla spelare. Men han har ju mer... Vad ska man säga, erfarenhet av att vara skadad, att ha haft med sig de bitarna. Så att det blir en viktig del i alla fall. Så här. Kim, när vi ändå pratar om Simons liksom ledarskap och karaktär och pådrivar egenskaper också. Blir det lite för mycket likt farsan, eller är det Simon Tern som ska springa runt och inte lite Lill-Jonas? Nej, men det är klart att det finns liknelser där mellan också. Båda två är ju ledare på sitt sätt. Men ja, jag tror att hans liksom energi av att
få spela fotboll. Det var det vi såg idag, det var första träningen jag gjorde idag. Det finns ju en enorm kunskap, en enorm fotbollsglädje och förståelse för spelet i honom. Han har också erfarenhet från att ha varit i mycket klubbar, både utomlands och i Sverige. Så att allt handlar om att få det här på liksom rätt spår. Då kan han bli en fantastiskt bra tillgång för oss. Och det är ganska övertygad om att vi kommer att lösa. Följdfråga på det. Jag såg ett klipp som Per Texas Johansson la ut och som jag lyfte med Värnamo, om det var någon spelare som jag snackade med. Att det här att konstanta chattrandet från sidlinjen, att det är aldrig tyst i mer än 5 sekunder i sträck. Blir det liksom, det är du på bänken och så är det Simon på plan. Vad i helvete kommer det funka, eller vad kommer det sluta, tänkte jag säga. Ah, jag såg det här klippet med, jag tänkte vilken jävla idiot i tränare du. Fan, vad körde han? sen får man väl passa till Texas med att han hade otro och fick den biljetten på plats, att han var tvungen att stå bredvid båset och få uppleva de 90 minuterna. Det fanns en möjlighet att flytta på sig också, såklart. Men han hade otro med biljettköpet där. Så att, nej, men det är klart att vi... För egen del, jag tänker inte så mycket på det, utan jag försöker ju mer att hjälpa mina spelare så mycket jag kan. Och sen om det där hjälper eller inte, jag har faktiskt ingen aning. Men det kanske är bra för mitt eget psyke bara. Fattar. Två frågor, en enkel först. Jag messade med Simon igår och frågade, du är inte så dum så du spelar mot Blåvitt här nu i premiären, väl? Och då sa han att det var gentleman's agreement att han inte skulle göra det. Håller ni på det, eller? Nej, såklart inte. Nej, men det... Nej, men Simon kommer inte spela. Och det är väl en stor del i övergången med. Och sånt där är ju jätteviktigt att respektera. Så det finns inte någon tanke överhuvudtaget på att han ska spela från någon. Så att, det är inga konstigheter överhuvudtaget. Han kommer inte att spela någon minut mot Göteborg. Nej, nummer två här då. Det är absolut ingen följdfråga på det. Utan det är väl snarare att... Man hör lite prat om att ni har någon sådär liksom stor hemvändar grej på gång. Och även då att Viktor Claesson idag i Köpenhamn nämns som en som kan vara på väg hem till Värnamo förr än vi tror. Kolla det smilet också. Och säg till mig att det inte ligger någonting i det. Visst är det väl ändå så. För jag tyckte ju personligen att det var lite så här pissigt av honom att gå till Köpenhamn när Värnamo faktiskt var i allsvenskan då. Så visst är det en paketlösning som ni har där på gång där? Jag blev så glad av tanken på det, men det är nog mer så att det fortfarande är en tanke kring det. Jag vet att han gör det bra i Köpenhamn och det har faktiskt inte varit uppe på talen, även om Simon och han är ju bra kompisar och jag vet att de emellan har snackat om det. Så är det Linsportchefen du fått in då? Ja, precis så här. Nej, men det är klart, det är närmare nu än vad det någonsin har varit att Viktor skulle komma hit, det tror jag. Även om det såklart inte är något snack däremellan just nu. Nej, det får man inte, va? Till och med. Så pass är det väl till och med. Men hörru, jag tänkte på det, för att vi har ju suttit här och liksom pratat inför säsongen och det var en upptaktsträff för en dryg vecka sedan och liksom allt så här. Det är många som ska ge sina åsikter inför en säsong och det är ju väldigt få, upplever jag, om ens någon som pratar om IFK Värnamo i en absolut liksom bottendiskussion. Säg vad man vill, jag förstår, ni skiter ju i vad vi tror och allt sånt där, men det är ändå på något sätt väl... ett väldigt gott betyg för er att, jag menar, er andra säsong någonsin så är det ingen som nämner er som en potentiell åka ur kandidat. Jag tror faktiskt ingen skiter i vad ni tycker, om jag ska vara helt ärlig, utan sen kanske man säger det, men det är klart att lite som du säger, det här blir ju någonstans, vi ser ju det som enormt positivt för att det visar att vi har gjort väldigt bra saker. Vi har ju också tappat, förra året så pratade väldigt många om att om Marcus inte hade varit hos oss hade vi åkt ur. Det var många som sa det. Och nu är inte Marcus här. Och vi har också tappat Magashi, vi har också tappat Robin T som spelade egentligen alla matcher i den centrala linjen. Och nu är plötsligt så ska vi ändå inte vara med där nere. Så att det visar ju någonstans att vi har gjort någonting väldigt bra och det blir vi stärkt av. Så att på så sätt känns det faktiskt riktigt bra. Med tanke på de tappen då, ni har också värvat in en hel del, alltså inte bara Simon utan så vad kommer vara de största skillnaderna på Värnamo i år kontra fjolåret? Utifrån allt, det ändå är en del nya spelare och svåra andra året som man pratar om och allt det här. Vad kommer vi få se för typ av Värnamo i år? Nej, men jag hoppas och tror att ni kommer se ett Värnamo som fortsatt tar steg framåt. Det är ju det vi jobbar extremt hårt i vardagen för att göra. Vi har en spelargrupp som är alldeles fantastisk att jobba med. Man blir glad varje gång man ser dem och de är här varenda dag
kör så jäkla mycket pass och de får så mycket teori matat till dem. Så att det är en grym grupp och jag ska bli glad, alltså, det ska bli roligt att se dem få gå ut och spela fotboll. Jag tror att vi kan ta ytterligare steg där vi har pratat om att styra matcherna så många minuter som möjligt. Och det är vår målsättning oavsett motstånd vi möter. Jag känner att när vi på söndag går ut mot Göteborg så är min målsättning att vi ska styra den här matchen så många minuter som möjligt vi skår. Och att förhoppningsvis är vi på deras planhalva i så många minuter som möjligt. Antingen genom ett högt försvarsspel eller att ta bollen själva då, och utifrån det att skapa målchanser. Så att jag hoppas och tror att ni kommer få se ett Värnamo som är ännu bättre på det vi gjorde förra året. Och att förhoppningsvis för de här spelarna visa upp hur jäkla duktiga de är. För att det var mycket kring snacket om er i fjol var ju liksom att många var väldigt imponerade av ert spel och man charmades väldigt mycket av IFK Värnamo. Det var ganska många matcher. Jag som AIK minns ju matchen på Finnvedsvallen som när vi åkte ner och körde ett väpnat rån och tog med oss alla tre poäng därifrån, vilket du själv var inne på också då efter matchen. Men vad på något sätt så här går eller vad kan man jobba på för att bli liksom ännu mer konkreta i poängtagandet så att säga? För att prestationer i all ära, det är ändå en resultatsport vi har att göra med. Vad tänker du att ni måste vrida på för att maximera resultaten ännu mer? Ja, men, någonstans handlar det om att vi släppte in 47 mål och där behöver vi någonstans bli bättre såklart. Vi behöver släppa in färre mål om vi nu ska ta fler poäng. Det är ju en del av det. Men sen finns ju olika vägar att försöka släppa in färre mål. En sak är att återigen ha bollen mer på deras planhalva, det vill säga att de är långt från att skapa någonting. En annan sak är att bli bättre i det höga försvarsspelet så de inte kommer dit. Och en tredje sak är såklart att när vi väl blir låga så måste vi vara bättre på det. Så att det handlar ju alltid om en helhet och att bli bättre i det man vill stå för. Och någonstans måste vi börja via att ta vid det vi alltid pratar om och det vi alltid jobbar med. Och det är någonstans modet att våga delta, att våga spela, att bli ännu bättre i de delarna. Och sen så behöver vi såklart utveckla, när vi väl blir låga, ja, men då måste vi också vara bra på den biten. Men energin som finns här och glädjen av att spela och spela den fotboll vi vill göra, den energin är jätteviktig att behålla. Och då måste vi ut och pressa varenda lag som finns oavsett vilka vi möter. Och vi måste känna modet och våga misslyckas för att över tid nå så bra resultat som möjligt. Nu får väl Jocke här som blåvitt i studion hålla för öronen, men pratar man, för att det upplever jag det som att det pratas ganska ofta när ett mindre lag, med all respekt, gästar ett större lag med publik och allt vad det innebär. Är det en sanning i att man ändå pratar och lägger ganska mycket vikt vid att säga, okej, vad kan vi göra? Särskilt då tänker jag inför premiären nu, när ni möter ändå ett IFK Göteborg, det kommer vara fullt hus på Gamla Ullevi. Blåvitt kommer från den våren de kommer ifrån med allt stök som har varit. Liksom, hur mycket av det finns i, jag vet inte hur mycket ni har börjat blicka mot premiären än, men hur mycket av det finns i liksom matchplanen och vad du trycker på till spelarna inför matchen? Mindre än man tror, utan igen så blir det ju någon form av, vi har vissa punkter vi går igenom inför varje match och det handlar någonstans om de vi var inne på, att kontrollera matchen så mycket som möjligt och där i så blir ju Blåvitts, ja, men hur de agerar intressant för oss för att skapa förutsättningar att göra det. Om vi vill till exempel spela ett högt försvarsspel, ja, men då måste vi kunna med våra positioner skapa förutsättningar för att mina spelare ska kunna agera ett högt försvarsspel. Så skulle Göteborg droppa ner med 8 spelare, kan inte vi säga att vi spelar den här formationen och sen så ska 2 forwards pressa hela de 8. Ja, men då kommer vi inte kunna spela ett högt försvarsspel utan vi kommer hamna lågt. Så att det handlar ju om att hitta nycklarna för att skapa förutsättningarna att bedriva den fotboll vi vill göra mot Blåvitt. Det är mer det intressanta än att säga att ja, men de har varit dåliga på det här eller de har varit, utan någonstans hur skapar vi bra förutsättningar för att matchen ska se ut som vi vill. Sen är det klart, och vi är ju medvetna om efter förra gången vi mötte Blåvitt borta, att de första 25 minuterna, vilket tryck Blåvitts supportrar skapade var ju något helt otroligt. Det var ju gåshud fast man stod i på andra sidan liksom. Och det är ju någonstans det intresset som ni hjälper till att skapa, men också de fantastiska supportrar vi har i svensk fotboll. Och det är svårt att förbereda sig för. Alltså någonstans så blir det liksom, det blir bara en smäll. Och det är klart att vi är längre fram idag än vi var förra året. För nu har vi spelat på Friends, på Tele2, på alla de här arena. Så att jag tror mer av att jag hoppas och tror att vi är redo när vi kickar igång vad gäller just den biten. Men det är också svårt att förbereda sig för det. Så att ja, det blir kul igen.
Vi får väl se. Marcus Tapper jobbar ju Europaplats för Värnamo 2023, så att då ska ni väl fan gå ut och slå Blåvitt här i premiären, va? You wish. Ja, det är Tappers tips, så att det får, Kim får göra vad han vill av det. Ja, men jag har ju tänkt att Tapper kan ju inte så mycket fotboll, men nu har jag börjat förstå att det är jävla smart jävla. Exakt så. Ja, det är bra. Hörru du Kim, tusen tack för att vi fick ringa. Vi hörs här framöver och stort lycka till nu på söndag. Det gör vi. Ta hand om er. Ha det bra. Till. Hej. Hej då. Ja, spännande. Spännande. Som du är sugen på den. Att de slår er i premiären? Ja, givetvis. Ja. Det vore såklart total gåshud. Ja, jag kommer dock missa, vi spelar ju söndag också. Så jag kommer nog missa den matchen. Men kan se ungefär hur den kommer se ut. Vi möts i Falkenberg och gör upp sen, tror jag. Ja, ni spelar hemma, ja. Och vi ska ner till... Oh, jäklar, vi... Obst, det var inte seriöst. Alla mina polare nu. Hela jäveln. Bullar upp på själv. Annel, vad tänker du kring Värnamo? Jag tror att de kommer göra ett bra andra år också. Det är väl som Kim säger, jag tycker de ser stabila ut. De bygger vidare på det de gjorde förra året. Jag tror den här tryggheten att de klarade det förra året kommer hjälpa dem extremt mycket år två. Och sen har de väl också gjort en... visst, de har ju tappat tunga pjäser, Antonsson och Magashi och även Tihi backlinjen. Men jag tycker väl ändå att sportchefen har gjort ett väldigt bra jobb här ens också med de spelare som man har hämtat in. Framförallt så fastnar jag nu om man inte ska fastna för mycket för Tern, för att det blir liksom ett så stort affischnamn, och det är rätt uppenbart för mig att det kommer vara en toppvärvning för dem oavsett. Så tycker jag i alla fall att, jag menar, så att man lyckas hämta hem Engvall. Nu fick man ju lite hjälp i och med att Mechelen köpte loss honom från avtalet, men att Värnamo kan stå där och locka och vinna den kampen framför ett par andra liksom svenska klubbar. Det är för mig är det ett jättestyrkebesked. Finns mer deg i Värnamo än man tänker sig också. Absolut, så är det ju. De har ju Det är lätt att tänka att de är på samma nivå som Varberg till exempel. Men jag tror också att Engvall är ju också en av deras dyraste genom tiderna. Men vad jag har hört så är det liksom inga astronomiska sign-on-bonusar som har pungats ut liksom, utan det är en hög summa så, men återigen väldigt starkt av dem. Och sen tycker jag gillar ju värvningen av Albion Ademi. Han har ju fallit bort lite från Djurgårdens frisbox, för de som har glömt bort honom. Precis, och fick väl inte kanske utrymme att göra det han ville och kunde, men jag tror att Värnamo är en jättebra miljö för honom och spelsättet där också, så att, och där kommer han ju också till en klubb där det är lite mindre press, han kan få spela sitt spel och sådär, så att jag tror att sammantaget att Värnamo kommer vara jättefina i år. Och jag har väl tippat dem någonstans, nu minns jag inte exakt här, men det kanske var 10 eller 9 eller något sånt. Så att jag tror väl att de ligger rätt bra till för att säkra nytt kontrakt. Det är lite varningsflaggen då, för att allting känns så jävla bra. Det brukar aldrig vara så jävla bra när det känns så jävla bra. Nej, men vad fan? Kalle älskar den här spaningen som Jocke hade. Eller hur, Kalle? Ja, men du har ju så mycket självförtroende så att det är risk att springa in i en jävla tegelvägg. Jag håller med till viss del. Jag tror ju också att Värnamo kommer ligga där med så här en tionde plats. Inte var ju någon direkt nedflyttning, men det är ändå ett relativt sett ganska oprövat lag fortfarande. Alltså klubben gjorde sin första säsong i Allsvenskan. Tre liksom väldigt bärande spelare har ändå lämnat. Jag tycker att Kim Hellberg är en av landets skickligaste tränare. Ja. Men han ska ändå sätta alla de här övergångarna som har kommit in och sådär. Nej, men sen kan man ju vända på det. Alltså till Värnamos fördel så kan man väl säga att bottenkonkurrenterna imponerar väl inte så jättemycket. De känns ju så jäkligt svaga. BP, Varberg, Halmstad... vad har vi med? Vi har Degerfors, Sirius. Alltså det är lag som är högst överkomliga för Värnamo, alltså framförallt utifrån den fotboll man spelar. Och på ska man jämföra på vissa spetspositioner, så tycker jag att Värnamo är starkare än bottenlagen liksom. Så att jag tror att de kommer ha en bra säsong faktiskt. Ja, men det handlar ju sannolikt inte om att de ska bli indragna i någon sån nedflyttningsrace, men kanske ändå inte att det ska vara så jävla mycket champagne heller liksom. Det är mer så. Man får alltid ha den lilla brasklappen där. Ja. Någonstans får man ha den i fickan. Ja, exakt. Alltid redo. Men Jocke, Simon Tern, vad tänker du kring ur ett blåvitt perspektiv då? Att han ändå har lämnat och ni har inte ersatt. Det är ändå han gjorde väl inte liksom 27 starter i fjol. Men han fick ändå sin speltid då och då. Hur ser du på hans exit?
jag, alltså utan att det ska låta dåligt nu, så jag kommer ju sakna intervjupersonen, ja, det förstår. Det förstår. Mer än spelaren, eftersom ja, men det, så här, hela den här situationen runt honom har ju uppkommit på grund av det som vi pratade med Kim, att han har inte varit fit för att vara på planen tillräckligt ofta för att vara bärande. Och då har man ju tittat på alternativ i vinteras, tagit in Elias Hagen. Och därför så har ju Simon Thern, han har ju varit mer av en tung lönepost här det senaste, en tung pjäs på banan. Fan, det är ju hemskt att sitta och säga så, bara tänka i pengar, men så måste man ju göra. Så i det pusslet som vi lägger nu, så tror jag väl ändå att det är väl bra att bli av med den, med de pengarna. Eller bli av med de pengarna ut. Mm. Ja, det blir inte hållbart att ha en sån spelare som Thern eller på bänken i vet du, Göteborg. För någon. Nej. För det trivs inte han med, och då blir det ju alla följdeffekter av det. Så att om man istället kan ersätta den löneposten med något liknande i sommar när vi har nya tränare på plats och så vidare, om man hoppas att man har det, så tror jag nog att det är på lång sikt ett bra beslut. Men såklart så tappar man en bra spelare här och nu också. Det är också sant. Men ändå älskvärt att man får väl ändå gissa att det kanske var han som propsade för någon, ja, kanske IFK Göteborg till viss del också, men någon form av liksom gentleman's agreement att inte spela premiären. Ja, men det hade väl varit helt galet. Det är ändå Simon Thern vi pratar om. Alltså han kommer ju såklart i nästa möte på Finnvedsvallen kommer han ju såklart hyscha er om han gör mål. Alltså ja, men vadå, det kommer han göra. Har han en hyschning i sig? Alltså vadå, han lämnade ju Peking utan vad man vet några bad standings så. Mm. Men firade ju som fan han gjorde mål på Parken, ja, men, för Blåvitt, ja, men, ett halvår sedan. Firade vi mot AIK också. AIK samma sak. Då körde han ju verkligen nu hela jävla varvet. Men det är ju skillnad på fira och hyscha ändå. Alltså, jag tycker så, i största allmänhet. Men han gillar ju det där. Det i största allmänhet det här att man inte ska fira. Det är så jävla löjligt tycker jag. När man ser spelare som blir glada och sen så bara nej, drar de ner armarna liksom. Visa vad du känner. Liksom. Det beror väl på lite grann också. Nej, tycker jag inte. Nej. Blir du glad, jubla. Blir du inte glad, jubla inte. Det är väl inte så svårt. Väldigt fint med det här gentleman's agreement. Det är inte varje vecka eller varje dag man får se det. Det känns som att det är udda i svensk fotboll. Ja, men lite mer vanligt internationellt ändå. Ja, då är det ofta att man skriver in det i någon form av klausul. Man får väl inte skriva i Sverige. Nej, det kanske är det. Det kanske är det. Men jag kan inte minnas att vi har haft det. Eller att jag kan inte minnas att vi har haft någon gentleman's agreement i svensk fotboll på ett bra tag. Sen alltså Pierre Bengtsson han missar inte därmed, va? sen är det väl säkert så att hade IFK Göteborg och Värnamo mötts i omgång 10 så hade det inte varit något gentleman's agreement. Det var ett annat agreement. Det var ett annat agreement, det får man säga. Sorry. Jag var fokus, jag var tvungen att flika in nu. Vart var du? Jo, hade vi mötts i omgång 10 så hade det inte varit. Nej, så, utan så, nu var kanske. Det första som hände dagen efter. Fem dagar senare, på samma sätt. Ja. Det går ju inte. Såklart. Nej, absolut, absolut. Delar du bilden att det kommer vara en jäkligt ändå nyttig värvning för Värnamo? Ja, absolut. Och det var väl det som jag var inne på i frågan till Kim. Att det är ju en typ av karaktärspelare som när det här spelmässiga eller kvalitetsmässiga vakuumet med Antonsson och Magashi försvinner så måste kompenseras på något sätt. Visst, det finns ju, alltså nu har vi pratat ju Annel om Engvall och man pratar om Bustos och alla de här som har kommit in. Det är ju toppspelare, men det ska ju fortfarande vara att det är någon som driver på dem, som manar på dem, som inte gör dem bekväma och som också med allting vad Värnamo innebär och efternamnet och bygdens stora son kommer hem och hela veckan. För Värnamo kan det säkerligen bli lite av den effekten som blev när Lasse Wibe kom till Blåvitt 2019. När Blåvitt ganska mobbade. Mm. Och då kom det en av de stora killarna kom och ställde sig i vårat lag. Mm. Och även om inte han spelar så mycket på planen så vände det hela den säsongen. Ja, efter folk kände att nu är det en av de coola killarna som står bredvid mig. Och så kan det nog bli för en klubb som Värnamo, tror jag. Ja, men moralhöjare deluxe. Och det är liksom som, om vi pratar om karaktärer som Anne sa innan, Albion Ademi. Han behöver ju också den typen av, alltså den karaktären bredvid sig varje dag på träningsplanen eller på planen på det centrala mittfältet. Att inte låta honom slappna av en enda sekund, att liksom fokusera på spelet. Sen det runt omkring som du var inne på liksom med publiken och pressen och allt det där, det är ju en sak. Men just den här drivkraften, energin, och det är ju Simon väldigt, väldigt bra på. Annars fastnade jag i otroliga lilla verksamheter nere på Listerlandet. Mjällby har alltså värvat en spelare från Kina.
Nej, nej, kines. Kinaspåret. Ja, ja. Ja, Kinaspåret. U20-landslagskapten var det? Ja. Alltså han kommer från Kina. Ja, han, jag ska se. Från Guangzhou, FC. Guangzhou. Han har det är det Guangzhou Evergrande? Ja, han har det otroliga namnet som jag först inte trodde var sant, som heter Afreden Asker. Men han är inte kines, eller? Det är en, han tillhör den uiguriska minoriteten i Kina. Okay. Men Hasse Larsson, vi, alltså, vart har de hittat honom? Vad i hela helvete vart är det som för sig? Har de hittat honom? Det är väl någon förmedlare där ute som sitter på hela kinesiska marknaden. Det är ju verkligen någon sorts bakvänd Englishman in New York-situation när den killen kommer till skogen, liksom. Alltså, det är också väldigt mycket men också väldigt lite Mjällby att ha ett anfallspar när alla är friska. Silas Nwankwo och Afreden Asker i Mjällby AIF. Och också såklart on point med allting som har varit historiken kring Mjällby. En flik på spelarens Wikipedia heter alltså Age Controversy. Så. Kan vi få in någon sorts liksom långtids här eller att han ändå avgör cupfinalen eller? Alltså, den borde... Fy fan, imploderar på borta. Vad sa vi, U20 landslagsman? Ja, det var alltså ungspelare. Jag läste till mig det väldigt snabbt. Han ska ha varit kapten för U20 landslaget och en snabb ytter, och så fastnade jag för en härlig beskrivning i presentationen från Hasse Larsson, sa han orkar springa 90 plus. Galna jävla 90 plus. Det är viktigt med tilläggstiden också. tänk på Sulle. Tänk på Sulle. Ja, exakt. Ja, fan vad vilken jävla gås. Det händer lite grejer här ändå när vi 90 plus alltså. Ja, för fan. Och så cupfinalseger. Det är ju, jajamän. Jajamän. Ja, den känns given. Anneli, tänker vi gårdagen. Ja. Hur kan du berätta för dem som kanske inte riktigt fattar den här branschen? Hur ser liksom en deadline day ut för dig? Sitter du hemma eller är du inne på kontoret och gnuggar när det är en sån hektisk dag, eller hur ser det ut? Men det är lite olika från deadline till deadline, men det har väl hänt att jag sitter på redaktionen, men mestadels brukar jag sitta hemma. Där får man väl kanske ett annat lugn och man slipper det här sorlet liksom. Och det enda bruset man har, det är egentligen sin mobil. Så att man sitter där egentligen och går igenom alla kontakter man brukar prata med, ringer samtal, försöker följa upp saker man har skrivit tidigare för att se om de kanske lever fortfarande. Något spår som har varit dött innan, att man försöker följa upp det och se om det kanske har väckts till liv här under dagen, det är någon sen skada. Oftast är det ju så på deadline att man behöver en sista pusselbit, eller så är det någon som har skadat sig under kuppen eller någon träningsmatch, och då behöver man liksom reparera lite grann, som tillfället var igår med både AIK och IFK Norrköping som värvade in en, ja, AIK värvade in en högst anonym Lamine Dabo från spanska akademin Constancia, tror jag de heter, tredje divisionen, femte divisionen, något sånt. Ja, de har skickat in papperna. Ja, och nu väntar man på svar från spanska förbundet som ska okeja det här. Och efter det, de kommer givetvis svara, förlåt, vem? Det finns ingen som heter så här. Men det jag hörde kring honom var väl att det är ingen spelare som kommer ha särskilt många matcher, tror jag, här under våren. Utan det är mer liksom träna med A-laget, vara en backup, och han kommer även, tror jag, matchas i P19. Och sen kommer han ha honom där mer för framtiden, samtidigt som Collins då släpps då på lån till Finland. Och Norrköping lyckades ju värva Gunnarsson därefter att Sevan Kambo drog hälsenan. Just det, det var väl du som avslöjade det? Ja, precis. Där. Två vad timmar kan du innan säga fönstret. Där då? För att det var ju en, alltså, de flesta minns väl honom säkert från Djurgården, där han ändå var alltså bra. Ja, som han var en bra allsvensk mittback, kan spela högerback också då i alla fall. Ja. Har varit framförallt nu i Norge på slutet. Men inte spelat så mycket på senare tid, visst är det så? Ja, precis. Han har varit i Norge, i Strömsgodset. Innan det var han väl i Sarpsborg, och sen hade han en jättekort avstickare i Palermo av någon konstig anledning som slutade med att han flyttade hem efter någon månad, tror jag. Gillar färgen rosa. Ja. Inte den första spelaren som bara är ner och vänder i Palermo. Nej. Vi har ju en annan bekant här från Stockholm också. Som har gjort samma resa. Men så att han var väl inte prio hos Peking, så som jag förstod det, utan där försökte de ju faktiskt värva Josef Kolli från Wisla Krakow i polska andra ligan, men det var ju ingen lätt affär att ro i hamn, för att först ville Wisla inte låna ut honom, och sen ville Kolli inte bryta kontraktet för att kunna gå gratis då, och sen när då pratade de om ett köp, men då hade Peking inte råd, och så att det blev liksom det ekonomiska klaffar inte där, och det gjorde att den kraschade, och då vände man blickarna mot Gunnarsson som
kommer in här på ett korttidskontrakt. Så det blev ju liksom en nödlösning i liksom så här, sista sekunden, 2 timmar innan fönstret stänger. Annars hade de inte haft en mittback. Sen vet jag att de har kollat läget med flera andra mittbackar, men det har väl inte gått att lösa av olika anledningar. Det är väl mer eller mindre och mindre vanligt ändå att man kör sådana här liksom 5-3-ragg på deadline day. Klubbarna brukar ha väl i regel lite mer planering nu. Ja. Så den här dagen börjar tappa väl lite, inte betydelse kanske, men det blir mindre och mindre hets på den i alla fall. Förra året när vi satt här och gjorde den här första liksom maratonsändningen, då small det ju till höger och vänster liksom hela då dagen. Varje dag. Då sen satt du här och begravde i väntan på John Godot. Ja. I väntan på John Godot, som vi kallar det. Så fick vi Benji Kimpioka. Ja, och Collins. Och Collins, just det. Total gås ut. Han var fin på Gamla Ullevi, Collins. Men jag håller med. Det känns som att det är lite lugnare numera. Men när vi ändå är inne på Gunnarsson och Norrköping, det är ju inte, vi hade en hetsk diskussion i våran interna chatt med vår älskade vän Marcus Tapper om Norrköpings värvningsstrategi, för att det börjar bli ganska många nu korttidslösningar, det är lån. Ja. Jag har ju rödflaggat sen Glenn kom in där i somras och känner att det där är på väg åt fel håll. Vad tänker du kring liksom hur Peking har löst framförallt det här vinterfönstret? Alltså, många av namnen som de har plockat in är det absolut inget fel på. Victor Lind, det tror jag är en jättefin värvning. Jag tror vi kommer prata om honom sjukt mycket i år. Men det är ett lån. Och där tror jag att de har en köpoption som de ska försöka. Sen vet jag inte exakt hur mycket den ligger på. Alla lag har liksom lånat in en dansk offensivspelare som heter Victor. Ja, exakt. Det är det nya. Utom Mjällby som nämndes med Max. Exakt. Och Kina istället. Exakt. Det är lån på Lind, det är lån på Kelly, det är lån på Roback, det är lån på Arnor sen innan, Sigurdsson. På Arnor, ja precis. Och sen är det väl ett korttidskontrakt på Gunnarsson. Så att det är klart att väldigt mycket är ju kort tid. Och det är ju såklart, alltså det är ett riskabelt spel. För att någonstans så måste man ta höjd för att man löser det här under sommaren. Och jag räknar väl med att det är klart att Roback är väl lite svår att köpa loss. Där tror jag väl att Milan kanske vill ha mellan 15 till 20 minst. Alltså jag tror inte att de är sugna på att släppa honom för en liksom för en billig peng med tanke på vad man investerar i honom, och de tänker att han är fortfarande ung, han behöver växa. Så att där tror jag att det liksom det enda som var aktuellt där, det var väl bara ett lån. Lind tror jag kanske är lite mera lösningsbar, men där behöver man ju punga upp som sagt. Vad snackas de för summor där? Nej, jag tror att det är väl kanske nu kanske man höftar lite grann, men jag har väl hört något snack om 10, runt 10 okay. Strecket där någonstans. Och det låter det är lågt också för att vara Midtjylland, med tanke på den klubbens historik och vad de kränger spelar för. Så kan man få 10 för Lind och han gör sig på det här, alltså 5 plus 7 eller någonting sånt, slanta direkt in. Ja, gud ja. Sen det här med optioner ska man ju också vara medveten om, att det kan man ju skriva, men sen så ska det liksom signas av båda parterna i slutändan. Vi såg hur det gick för Blåvitt och vann han till exempel förra året när det fanns en option som Blåvitt ville lösa ut, men då funkade det inte riktigt ändå, så att säga. Så att man ska inte alltid tro att vi har en köpoption och då kommer alltid, då kan vi ta spelarna om vi vill. Spelarna måste vilja också liksom. Ja, men så verkligen så. Jag håller med, högt spel från Peking. Ja, absolut. Hur mycket tror du att det har att göra med att det sägs att det är 30-40 miljoner frysta i Ryssland fortfarande efter Rysslandsfonderna. Efter SEAD. Nej, det är klart att det påverkar. De hade ju årsmöte här också nu där de konstaterade ett minusresultat där som de var tvungna att budgetera för. Så det är klart att det påverkar ju någonstans också. Och det sätter väl tonen för budgeten. Sen har man ju spenderat på Vito Hammershøi med Mistrati. Man har spenderat på Jesper Sisi här. Mellan 1,5 till 2 miljoner. Och sen har man väl värvat in Bagge sen och ett par spelare till. Så att, alltså man har ju lagt ut lite pengar också. Men det är klart att någonstans så har väl det satt tonen också. Och gjort saker och ting lite krångligare. Jag tror att deras prio ligger på att försöka få loss liksom Sigurdsson här under sommaren. Och det är väl fullt förståeligt att man lägger krut på det. Med tanke på att får man loss honom, då är det ju liksom egentligen en av få i mitt tycke just nu i alla fall som man kan göra lite profit på.
De andra vet vi inte riktigt var de står, även om de har gjort fina insatser här i kuppen och så. Vad tror du, Josip? Det här är verkligen från magkänslan. Jag har inte räknat på det, men jag tycker att det känns som att det är fler lån nu än vad det var för 3, 4, 5 år sedan. Mm. Tror du att det är någon form av liksom pandemieffekt? Och även tänker jag kanske någon form av liksom Rysslands effekt. Att, ja, men Arnold till exempel är ju en sån grej. Vi såg Jordan, vi såg Sead, vi såg Dagerstål och så vidare. Det finns massa exempel. Att klubbarna på något sätt har liksom öppnat dörren för att, ja, men fan, lån, det kan ändå vara bra och så. För det känns tidigare som att det har varit lite tabu. Att så här, lån, det är bara om det krisar. Liksom. Men nu känns det som att, ja, men de flesta klubbarna, AIK har lånat in Victor Fischer. Och det känns som att de flesta pysslar med lån. Ja, men du har helt rätt. Och spelare idag är ju en annan form av kapital än vad de var innan corona. Och man ser det liksom som någon form av tillgång som man skulle kunna, istället för att så här engångsbelopp sälja, så kan du kapitalisera på det fler gånger. Du kan avlasta din egen budget och sen så kan du såklart med diverse olika optioner och lösningar och sådär. Men det är ju framförallt i det här mellanskiktet. Alltså vi pratade om när corona kom och alla började prata om storklubbarna. Så här, ska det här bli handbromsen för hela den globala marknaden med liksom rekordförsäljningar och miljarder hit och dit? Det blir ju tvärtom. Mm. Alltså de spenderar, det sköt i höjden. Ja, det sköt i höjden. De spenderar ännu mer pengar. Men det är just de som inte har de ekonomiska medlen att röra sig med, blir ju också att man får vara kreativ på ett annat sätt. Och framförallt med vår liga, vad den ligger i ranking också. Alltså vad fan har vi för val, om man ska vara ärlig. De pengarna som läggs, det är ju också så här att det måste vara garanterad avkastning. Och det är de få klubbarna som kan göra det, alltså Malmö med sin plånbok, eller om det är Bayern eller AIK eller Djurgården. Det är liksom, man gör det, men då är det också den scoutingen sägs då i alla fall utåt alltid vara så extremt noggrann och bra och bla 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 hit och dit. Men just i Pekings situation, alltså vi garvade åt Örebro för något år sedan, eller Mjällby för något år sedan, när de hade de här, alltså 6-7 lånespelare på någon gång. Jag tror att vi går mot en verklighet där det här blir ännu mer vanligt när vi har pratat i andra sammanhang, när det skiktas i Allsvenskan. Att de här topp 6-klubbarna kan, utan att skämmas eller utan att behöva känna någon oro, låna ut en spelare inom samma serie, eller till och med kanske på sikt, som Ceesay, sälja honom utan att ha någon rädsla för att det ska utmana en sportsligt, och då kommer pengarna kanske också börja snurra på ett annat sätt. Men jag tror att just den här lån och option och klausulgrejen kommer leva kvar ett ganska bra tag, för att vi har inte så mycket att röra oss med. Sen kan man ju nämna, när det kommer till IFK där, att de faktiskt i somras köpte loss rätt många spelare. Alltså de tog ju hem, de värvade Gudjonsen, de tog hem Trasten, Shabani, Anton Eriksson. Fyra år på Totte. Sen sålde man ju Ishak den sommaren. Efter det har man ju inte riktigt sålt. Man sålde Levi här, men det var inga astronomer. Det är liksom 6-7 miljoner. Det är ju pengar man har investerat nu. Det var Totte fick i sign-on. Ja. Alltså typ, eller? Ja, men mer eller mindre lite grann. Så att man har ju inte sålt sjukt mycket här i vinter heller och sådär. Så att, ja, jag tror att det har varit tuffa ramar för Tonna. Och inte en helt lätt marknad heller att röra sig med de pengarna man har haft här heller. Ytterligare en bara take på lånegrejen där. Det är ju att de här yttre omständigheterna som covid och krig och sådana saker, de har ju gjort en del spelare tillgängliga för svenska klubbar att låna. Exakt. Som tidigare inte har varit. Ja, men Jordan Larsson och hela den grejen. Så där har du också en faktor som gör att låneaktien stiger, så att säga. Ja. Sen försökte de ju köpa spelare också. Det får man ju faktiskt säga här. Alltså tidigt i vintras. Man var ju på Rami Kaib och ville köpa honom. Det slutar med att Glenn inte riktigt var såld på den spelartypen, för att han tyckte att han var lite för gammal. Han ville ha in en yngre, och då blev det Kelly och Baggesen som är under 25, tror jag. Man ville köpa loss Oscar Pettersson, men där ville BP ha det dubbla, upp mot typ 3-4-5 miljoner, och det var inte Norrköping beredd att betala, för de tänkte att han har levererat ett år i Superettan. Vi kan inte punga ut de här pengarna för en sån spelare. Så att man har ju försökt köpa spelare i ett tidigt stadie. Sen när man har gått bett på de här liksom första, andra valen, då har man fått liksom tänka om lite grann. Och då är liksom, marknaden är tuff. Och då har man fått nöja sig med en Roback, eller nöja sig med en Roback på lån. Och så vidare. Så att jag tror inte att, alltså deras ambition har nog varit att tänka långsiktigt. Sen har av olika anledningar inte riktigt klaffat. Banda valde Reka framför Norrköping. Det är ingenting Tonna kan göra åt. Liksom. Han vill utomlands.
Men hade man fått honom, då hade man skrivit ett längre kontrakt liksom. Så att ibland blir det sådana här transferfönster. Och det är väl bara hoppas för alla Norrköpings support att man löser under sommaren här med de spelare man kan köpa loss. Vi pratade lite om Lamine Dabo. Ja. Som vi får se om det blir av eller inte. Var det några andra sådana där namn som du lyckades fiska loss som var nära att bli av igår men som sprack i faxen, höll jag på att säga, men i liksom pappersarbete eller men jag vet att Kalmar var ju på jakt efter anfallare och fick in Dennis Hymmet sent, men de hade ju Guillermo Molins uppe på vad ska man säga, för diskussion. Men där följde väl på att han inte riktigt var matchtränad eller i träning, kollektiv träning, om att han varit klubblös sen han lämnade Sarpsborg, och då ville Jörgen Pettersson ha in en spelare som kan kliva in direkt med tanke på att det är premiär till helgen och man har de här skadorna i truppen, och då fick det bli Hymmet som kommer från ligaspel i Turkiet och kan liksom leverera direkt liksom utifrån ett fysiskt perspektiv. Så att det var väl en spelare som inte blev av. Rasmus Videsen Paul till Sirius sprack också där hade de ögonen på honom. Jag har hört lite olika saker där man vet inte om man kan gå in på allting här, men den blev inte av i alla fall. Och då vänder de ju sig till den här dansken Marcus Mikael Kastrup ja, från Mr. Flygplatsen, ja. Som Jocke tyckte var väldigt roligt, ja. Benny Arlanda. Du hade någon mer. Åke Landvetter. Åke Landvetter, ny klubbdirektör på IFK Göteborg. Avsnittsnamn. Åke Landvetter. Ibrahim Breeze Fofana skulle lånas ut från Hammarby, blev inte av, det var väl tanken. Det var väl ett par superettan-klubbar som var på honom. Vad har vi mer? Josef Colli har vi varit inne på redan. Goddos till Malmö-grejen. Ja, kanske inte det var sista dagen där. Ja, exakt. Men där var vi liksom... Att Malmö är intresserade fattar väl alla i det här laget. Men han kostar. På något sätt, du hintar ju ändå när vi var nere i Malmö med Daniel Andersson. Ja, liksom. Men han ville ju inte säga så mycket då. Men nej, det är klart. Det var ändå på tapeten, va? Det var det. Och det var väl inte en diskussion utan flera diskussioner, och sen så var det ju då pengafrågan, såklart. Mm. Han sitter i ganska fördelaktig sits, han har nyligen bytt agentur också, ja. Gått till en engelsk agentur. Unique Sports, stor agentur, och har väl troligtvis ganska lukrativa ekonomiska erbjudanden att ta ställning till. Plus man ska inte glömma samma... Har ett halvår kvar. Går ut i juni och har då ett iranskt pass i och med landslaget där, och därmed är ju också Gulfen liksom... Det är öppna dörrar. Ja, det är fullständigt öppna dörrar. Så att det är... Gulfen är öppen. Gulfen är öppen. Fan, 5 plus. Men ja, så att det är alltså just det, jag tror att det var det ekonomiska. Sen den diskussionen kommer ju pågå liksom även längre fram. Mm. Så att den är väl inte död så. Sen var det väl, det mest pikanta när vi ändå inne på Malmö var ju i Annels konkurrerande verksamhet där, att Disco skrev att det var Mustafa Zeidan till AIK. Mm. Och vi har pratat om Manuel Lindberg innan och att han kör. Ringde han fel då? Och fan vad han kör. Och han, ska då tydligen... Kom till någon annan på M liksom. Nej, kom till någon annan på D. Som heter, och så hamnar han hos Danne. Men nej, och det är väl också... Det är så här, jag förstår tanken, och det är väl också så här, när det är så pass tydligt att Vecchia och Ali är handplockade av Henke Rydström, och Mustafa Zeidan har tränat under Henke, eller spelat under Rydström tidigare, men det är också en sån formmässig diskussion. Han behöver spela, konservera den fina formen han hade i Sirius, starta om lite grann. Så att AIK ställer frågan är väl inte liksom konstigt i sig. Det är väl mer bara att man gick in på köp efter 6 månader i MFF på ett kontrakt som sträcker sig liksom ganska långt framöver, ja, också. Ja, alltså, och utifrån vad man hör att så AIKs budget det är slut, så att säga. Ja. Alltså det finns inga... För att jag menar, alltså, jag kan också sådär... Fan, att man lägger ihop pusslet, fan Zeidan, han kommer nog inte få så jäkla mycket speltid. Man har sett lite tendenser att han är lite irriterad, kanske inte helt nöjd över sin situation. Alltså kolla av läget för att så här. Mm. Finns det en chans? Ja. Men då måste man ju också förstå att det kommer ju kosta satan. Mm. Hade varit en jävla bedrift att baxa hem den under deadline day bara sådär. det hade varit en kioskvältare. Ja, det får man säga. Och Malmö bara, I don't think so. Och sen var den affären död. Men var det någon sådär påhittad anfallare som var på gång in till Malmö också? Ja, den här albanska, kosovo-albanska från andra ligan i Schweiz. Skelchim Vladi. Ja. Otroligt namn.
Det var just i schweizisk media, etablerad. Men det var väl ändå nära, eller det skrevs om, ja, var det Disco alltså, som skrev det? Nej, schweizarna själva. Schweiziska Blick. Blick först, okay. Som är en ansedd kvällstidningsaktig verksamhet i Schweiz, och sen var det en annan hemsida som heter 442, mm. Som båda respekterade, och Blick skrev väl först att det fanns, att han var på Malmös radar, och 442 skrev att han var att han hade fått ett anbud men tackat nej, för att han sitter också i ett ganska bra kontraktsläge och bombar in mål i den schweiziska andra ligan och ville väl inte hoppa på någonting bara för att göra det. Så. Alltså uppflyttning där för honom, och sen känns väl lite närmare att ta ett kliv från schweiziska högsta ligan vidare någonstans än från, ja, svenska. Ja, framförallt. Jag kan förstå hur man resonerar. Exakt, och då med hans att han är fostrad i Young Boys också. Det, ja, det syns i CV:t, så att det är ju lagkamrat med Persson. Ja, i alla fall från sommaren och framåt. Ja, exakt, exakt. Men jag är ju lite förvånad att det är klart att nu när vi pratar Malmö och anfallsjakten, man är ju ändå lite förvånad att de inte tog in någonting. Samtidigt kan man väl så här, det är väl typiskt Malmö att om de inte tycker att det är värt det så kommer de inte lägga ut pengar för, och de kommer framförallt inte låna in någonting, för att Malmö brukar inte låna in spelare. Det fick vi ju se framförallt under förra året när liksom här ryssvenskarna kunde liksom, då var ju liksom Malmö inte ens där och försökte. För att man inte tyckte att det var liksom, det passade inte in. Men jag trodde ändå här efter att man bröt med Boja Turay att man skulle liksom så här, till varje pris alltså ta in en backup. Men jag antar att man har gjort en värdering här, att man har tillräckligt med backup, med liksom att man kan mixa med Vecchia, Taha Ali som en falsk nia och sådär, med Nanasi ifall det skulle bli aktuellt att flytta på Kise av någon orsak och sådär. Så att lite förvånad blev jag väl ändå, även fast man väl satt och man satt, jag hoppades på en sillybomb där igår kväll, men tyvärr blev den inte av. Och så får vi se vad som händer med Boja. Han kan ju inte spela i Allsvenskan i alla fall på ett halvår. Ja, han har ju 6 månader en klausul i sitt kontrakt som säger att han inom liksom en tidsram på 6 månader inte kan skriva på för en allsvensk klubb. Så att där måste man ju ge beröm till både Daniel Andersson och Georgsson som var det Georgsson som skrev det kontraktet? Är sånt tillåtet enligt svensk arbetsmarknadslag egentligen? Det vet jag fan. Nu vet jag inte. Ja. Ja, den klausulen finns där i alla fall. Scoop! Okej, ja. Stämmer skiten i Malmö nu? Nej, hallå, har jag kommit? De är fortfarande 2+. Era göteborgska vill jag bara. Hallå, har jag kommit till advokatfirman Lindahl? Det var en arbetsrättslig fråga. Men känner ni någon som jobbar med juridik som kan kolla det här? Han jobbar på någon app, tror jag. Jag åtar mig inga uppdrag av den här typen. Men Josip, hur mycket, eller tror att det finns någonting i Danne och gängets sådär plan att nej, vi kanske inte går för någonting som känns så där, med tanke på att i sommar då så finns det en tydligare möjlighet med Saman Ghoddos? Ja, absolut. Alltså, jag tror att den kontakten kommer leva kvar under hela våren. Och det gäller väl inte bara Ghoddos utan även andra MFF-svenskar i utlandet, om vi säger så. Men sen, som Anneli är inne på, man är i det läget där man inte behöver den här typen. Alltså, Boja blev ju en total missräkning på alla håll och kanter. Och behöver väl inte den här typen av eventualitetslösning ytterligare nu. Sen, som Anneli är inne på, det finns ju Vecchia, Taha, Nanasi, Kiese Thelin, och sen då, icke att förglömma, som har varit uppe och tränat väldigt mycket med A-truppen och som till och med kan få några minuter här i början, Daniel Gudjonsson. Den yngste brorsan. De tar aldrig slut. Ni tar 16 eller något sånt? Eller 17? Eller? Nyss fyllda 17 tror jag. Och ska upp då. Fått vara med på bänken i kuppen ett par. Och har väl från att ha haft citat tveksam attityd i början när han flyttade till Malmö. Och kom med ett CV där det är att du fostrade i både La Masia och i Reals akademi. Vägde ju väldigt lite i Malmö, va? För där är vi inte imponerade av något. Så att fick väl anpassa sig lite och sen då en helt annan typ av karaktär och spel. Varför värvar ni honom då? Ja, men det ska sättas på plats, va? Alltså, du är så dum. Fan, det blir ju lite tungt för mig att gå från Real Madrid och Big Spenders i Gulfen här till att Blåvitt lånar ut Johannes Elfvén till ÖIS. Men det har ändå någonting. Lägg ut texten där, det är nog många som vill höra det. Nej, men så här. Johannes Elfvén är ju en kille som är väldigt talangfull, som har gjort sin första liksom sväng här i Blåvitts A-lag och imponerade väldigt stort när vi spelade träningsmatch i Spanien då. Väldigt bra teknik, snabba fötter och framförallt otroligt snabb spelare.
som nog ändå många kände att han står ändå på glänt till att kliva in och få mycket speltid eller en del speltid. Men så har han väl inte fått jättemycket nu under våren då. Men då gör man ett sånt här låneavtal som vi förstod direkt, Josip, där man det är svängdörrar fram och tillbaka åt, ja, 24, åt alla håll. 24 timmars avtal kallas det, slarvigt uttryckt. Det är att du är ju dubbelreggad i klubbarna och sen så inom du ska anmäla då att du ska till exempel spela om man tillhör ÖIS den veckan eller träna med ÖIS den veckan, så är det så här, att han snabbregistreras på 24 timmar för att till exempel vara med i IFK Göteborgs matchtrupp eller sånt. Och få lov att träna med båda lagen. Och precis. Så. Precis. Nej men så att bra regel. Bara sett till att man då har löst kontraktsituationen så att inte han liksom spelar loss där och sen bara försvinner utan att Blåvitt får någonting för det. Utan att man knyter upp honom, så att man lånar ut och knyter upp honom. Så tror jag att det är en superbra lösning för unga spelare i allmänhet. Sådär, att kunna tillhöra två klubbar lite och få nödvändigt speltid i Superettan där han ska gå in och vara jävligt bra. Mm. Men ändå ha liksom bakdörren tillbaka och inte tappa kontakten med moderskeppet. Så det är nog bra om man har liksom, om man inte tappar honom på grund av detta. Jag sitter och sörjer en värvning som inte blev av. Men det är ju, Häcken landade ju Ole Kamara här. Var det slutet på förra veckan? Fem plus namn Ole Kamara. Ja, verkligen. Men ännu mer fem getingar då, eftersom att vi jobbar getingar. Dubbla getingar. Det var ju Alexander Prijovic som kunde ha stått för en rätt sjuk comeback i svensk fotboll. Var fan är han nu? Han är i Western United i Australien. Han har varit där i 1,5 år och ändå gjort en del mål. Om statistiken inte ljuger. Spelare från en annan tid typ. Ja, men verkligen. Alltså, jag minns ju honom från Djurgårdstiden när han satt på Café Alberts och drack kaffelatte med tjejen. Det är liksom mitt starkaste minne från honom. Sen har man ju hört att han har varit rejält stökig i PAOK och liksom... Det förvånar inte alls, va? Nej, han älskar livet kan man säga. Sen, men det var ju liksom, det var uppe på tapeten där. Högmo initierade det anfallsspåret. De har ju haft varandra i Tromsö och i Djurgården. Och, ja, men jag tänkte, var Högmo i Djurgården och där? Ja, och i Tromsö. Så att de två känner ju varandra. Och Högmo känner väl Kamara tror jag också från tidigare, så att det är ju känns spontant som att det är bra för Häcken att det inte blev Alexander Prijovic. Ja, jag var nere och surfat i Australien i 2 år. Det känns spontant. Jag vet inte dagsformen alltså, men det hade varit kul att följa honom om man hade landat på Hisingen, alltså Göteborgs nattliv och så där. Det är fan, det finns en del att hämta där. Jag skulle precis säga, det finns andra utländska spelare som har varit i Göteborgs nattliv så att säga. Men med Prijovic, det också gick väl ganska, eller ett tag, ganska intensiva rykten om att det var även en möjlig comeback i Stockholm. Och då inte till Djurgården utan till en konkurrerande klubb som erbjöds Prijovic. AIK då kanske? Nej, utan sköna gröna Bajen. Nu eller? Jag kommer ihåg för typ 5 år sedan när det snackades om Prijovic till AIK. Det lades ut en bild på när han var på Friends, men när det var egentligen Svalens polare Leo Freira som körde den liksom manbanden precis som Prijovic gjorde då. Och var sådär, Prijovic är på plats på Friends, och han fick massa skit och sådär, och så var det liksom Svalens polare. Total gåsund såklart. Så kan det vara. Ingen Prijovic, det hade ju varit din karaktär, så det hade varit roligt på det sättet såklart. Men det känns som att Ola Kamara, jag tror det kommer passa bättre in i Häcken. Det hade blivit ordvitsa på prio då. Det var tur att det inte blev av. Vet du vem vi ska ringa nu, Jocke? Det vet jag. Ja, William Lundin. Kul. Jajamän. Fan vad roligt. Vi får se om han svarar. Vi har sagt 15.00 och klockan är väl 15.00 tror jag. Det står ansluter här nu också. Där sitter han med det ser ut som en kopp kaffe. Eller är det så, William? Mycket god kopp kaffe, får jag säga. Ja, härligt. Hör du, välkommen till Toto-svenskan. Tacka. Hur är läget med dig? Det är bara bra. Det är bara bra, Jocke. Jo, men det är bara bra. Vi har suttit och tagit ner gårdagen, deadline day och de övergångar som blev av, men också pratat om som kanske var nära men inte blev av. Som tränare, följer man deadline day? Är man liksom extra anträffbar eller är det bara en dag som vilken som helst? Eller hur var gårdagen för dig? Nej, det är klart att det inte är en vanlig dag. Det kan hända mycket sista dagen. Det man har mest fokus på givetvis är sin egen verksamhet och spelar in och spelar ut. Nadie Wien spelar ut igår och det är klart att det händer mycket då, men och man följer ju också vad som händer sista dagen, så är det ju. Utan att lägga allt för mycket fokus kring det, så
snappa mig upp vissa saker, framförallt morgonen dagen efter. Måste ändå fråga så där, vad är det nu? Fyra dagar kvar till allsvensk premiär. Värnamo väntar hemma på Gamla Ullevi. För din del, det har gått fort och du är väldigt ung för att vara tränare och allt sånt där. Hur är pulsen inför den allsvenska premiären? Klart att man känner av att det är en premiär. Vi gick på gräs första gången igår på Kamratgården och bara just den här första grästräningen på sin anläggning är en viss speciell känsla, inte bara för spelare som kommer ut på gräs utan även ur tränarperspektiv, att man känner av att nu är det nära och nu är det vår och premiären är inom räckhåll, så att det är en kittlande känsla, det så är det definitivt. Yngsta tränaren någonsin att träna IFK Göteborgs A-lag, såg jag någon uppgift om här, det stämmer ju William eller? Jag fick till med det av kommunikationsavdelningen igår faktiskt. Jag hade inte koll på det innan. Ja. Det är ändå något. Ja, det är ett rekord. Ja, ett rekord så att säga. Ja. Men jag är mer intresserad av att vinna på söndag faktiskt. Det förstår jag, men om vi ändå liksom på något sätt ska ta den här tiden som har varit nu fram till idag då, och sen det som hände när Micke fick gå och du tänkte fick kliva in och ta över, tänker ändå att det måste på något sätt ändå vara lite delat för dig. Å ena sidan en enorm ära, förstår jag, såklart för dig personligen och för din karriär och allt sånt, men såklart också konstigt och tråkigt och säkert lite ledsamt eller så, med tanke på din relation till Micke, din tidigare chef och allt sånt där. Kan du på något sätt försöka liksom sätta ord på hur det har varit och hur du har bearbetat de, vad jag gissar då, dubbla känslorna? Jag tycker du beskrev det ganska bra där. Du nämnde alla de känslorna som har varit. Framförallt under den perioden som det skedde den förändringen. Och det är klart att det var emotionellt då och det var mycket att ta in det dygnet eller de dygnen. Men nu har det gått, jag tror det är fjärde träningsveckan vi är inne på nu efter den förändringen. Och verkligen fått till ett bra samarbete med Alexander. Och jag har fått gehör från spelarna på ett väldigt bra sätt. Och de har bidragit mycket med sin erfarenhet och verkligen visa, tycker jag, de här matcherna som har varit senast, att vi har tagit steg. De här tre träningsmatcherna som jag och Alex har kört ihop. Så att, det la sig ganska snabbt, måste jag helt säga, efter de här 2-3 dagarna. För det är så mycket fokus på vad man ska göra och hur vi ska göra för att få laget på rätt väg. Och där tycker vi att vi har tagit steg under de här 2-3 veckorna. Så att, blandade känslor, men ändå fokus har varit det har varit det viktigaste. Just när du, som du säger, spelargruppen och hur de reagerar. För jag menar, du och Alex har ju ändå varit i det tränarteamet som man sen har valt att ändra på, om du förstår vad jag menar. Hur blir trovärdigheten mot spelargruppen när du på ett sätt, ena dagen säger du en sak och nästa dag säger du en annan sak, skulle man kunna argumentera för? Jag förstår vad du menar där, men jag har väl inte lagt ner någon jättestor kraft i att analysera trovärdighet, utan mer att försöka vara så tydlig bara går här nu ihop med Alex, att prata om vad vi förväntar oss av spelarna, både på individnivå men framförallt i ett kollektivt perspektiv, att se till att det finns en tydlighet i vad vi vill göra både på planen och utanför planen. Och det var väl någonting vi kände direkt när jag och Alex tog över, att det här upplever vi kommer behövas här nu under den här korta perioden fram till premiären. Vad är det ni har tryckt på mest? Om vi börjar med liksom utanför plan, vad som blir viktigt här och nu och för gruppen, med tanke på att det ändå det är IFK Göteborg ni på något sätt representerar och ingen liten klubb i Sverige. Vad har ni sagt liksom blir viktigt? Nej, men framförallt när vi pratar om saker utanför plan så har vi pratat mycket om att bidra när vi har fotbollsdiskussioner. Vi har haft en hel del lagdelsdiskussioner och pratat om olika lagdelar i smågrupper, där vi har diskuterat fram vissa saker som vi tycker är viktiga. Vissa saker har spelarna fått komma med sina åsikter, vissa saker har vi bara informerat om att det här förväntar vi oss av varje spelare. Så det har varit med så mycket fotbollsdiskussioner utanför som vi har fått igång på ett väldigt bra sätt, tycker vi. Och fotbollsmässigt då, vad kan man, för att lite det Jocke inne på, ni var ändå en del av Micke Stares stab och liksom, även om vi var många som på något sätt upplevde någon form av förändring av liksom Stares i Göteborg i början av sommaren ungefär, förra säsongen och sådär, att man gick lite mot en ny riktning och sådär, vad kan man förvänta sig av er rent spelmässigt, taktiskt, i stora drag? Jag förstår att det är en stor fråga som skulle kunna ta lång tid, men om du på något sätt ska vara liksom ganska generell i det.
Först och främst så sa vi ganska tidigt när vi tog över att vi kommer inte vända på saker och ting upp och ner, utan det var vissa saker som var bra innan också, men som man inte kanske fick ut allt ur både anfallsspel och försvarsspel. Men det är vissa saker i vårt försvarsspel som vi känner att vi har jobbat extra mycket med, framförallt med våran backlinje och deras positionering, både när vi spelar högt försvarsspel och lågt försvarsspel, men framförallt har vi tryckt på vårt anfallsspel, att en tydlighet hur vill vi komma till målchanser när vi jobbar med våran speluppbyggnad. Och det tycker vi har tagit stora kliv på ganska kort tid, och tittar man på de träningsmatcherna som varit nu senast så har vi skapat väldigt mycket målchanser. Även om inte spelet har suttit till 100% över 90 minuter så har ändå fått fram en del riktigt heta mål mot ett bra Sarpsborg nu senast. Så det är mer förtydliga vissa faser i spelet som vi har jobbat mycket med i träningen. Ja, men jag tycker att det har varit i ett par matcher här nu på försäsong, alltså både före och efter ni tog över så att säga, där känslan är att vi har börjat ganska lovande och skapat ganska stort tryck, men där motståndarna har fått koll på oss ganska snabbt in i matchen efter att de har skruvat lite på det då, liksom. Är det lättläst det vi gör just nu, eller är det att vi inte, alltså att inte har det 100% i så fall? Vi upplever en ganska snarlig känsla, framförallt mot Jönköping där vi är riktigt, riktigt bra 25-30 minuter. Men att lägsta nivån upplever vi är lite för låg. Där vi inte alls är bra i en 10-15 minuters period. Om det har att göra med att motståndarna läser oss, det tycker jag är svårt att svara på. Jag tycker det handlar mer om att vi inte gör de sakerna som vi gjorde tidigare i matchen lika bra. Att man tappar lite av strukturen och tappar av det vi har kommit överens om. Det upplever nog jag att det har varit den största orsaken till att det inte har varit bra i 45 hela minuter. Det har vi tryckt mycket på och gått igenom både på video och även i träning, att fortsätta göra de sakerna som varit bra i början på matchen, men över en längre period. Och då tror vi också att insatsen över 90 minuter kommer vara mer stabil och mer jämn för att få ett bra resultat. Är det några specifika grejer som ni har liksom sista veckan här nu mot fram till premiären som ni ändå känner att okej, det här skruvar vi lite till på? Jag vet inte om det, jag ska inte ge bort för mycket kanske till Kim Hellberg, men... Nej, men det är klart att det är en helhet. Sen är det vissa saker som, alltså en träningsvecka givetvis, som alla förstår, så jobbar du både med ditt försvarsspel och anfallsspel. Men när man möter en skicklig motståndare som Värnamo med bollen, så gäller det att ha ett kompakt och aggressivt försvarsspel som gör att man kan störa deras sätt att spela upp bollen på. Så det är klart att vi har jobbat med det under veckorna. Apropå Deadline Day där, som vi började prata om allra först, hur lugnt var det och hur nära var det med en spelare in för eran del igår? Var det aktuellt eller var det någonting ni diskuterade inom sportgruppen med Håkan och Stig och så? Rent generellt så diskuterar jag alltid veckovis spelare in. Sen var det väl ingenting som var super nära igår utifrån vad jag vet, så att att det först i sessionen görs det varje dag egentligen. Kanske är lite extra givetvis på sista dagen på transferfönstret, men det var inte så att det sprack någonting i sista sekund, så kan man väl uttrycka det inåt. Så. Men hur är det för er? För det har ju varit ganska tydligt uttalat ändå att ni är interimstränare så att säga. Hur skiljer det sig i sådana lägen då, långsiktigt versus kortsiktigt så att säga? Eller går du in på samma sätt ändå i uppgiften? Det är nog samma sätt. Man får ju resonera och planera ändå som att man är med och kör ihop med Alex då. Att göra någonting annat skulle vara ganska konstigt och en ganska svår sits att jobba. Utan vi har planerat och resonerat precis som vanligt egentligen. Så att vi interimtränare har inte påverkat så mycket just den aspekten. Utan vi ger vår syn ur det sportsliga och så tar vi ett beslut ihop där tillsammans med sportrådet. Men det måste ju ändå finnas någonting i det, tänker jag. För att så här, lite det Jocke är inne på. Det har ändå varit väldigt tydligt i kommunikationen från Blåvitts håll att det här är en interimlösning nu. Och sen får vi se när det kommer in en ny tränare. Men jag menar, för din del, jag förstår ju att du går ju in och gör allt för att vinna nästa match och vinna matchen efter det och så vidare och så vidare. Det måste ju ändå finnas någonting i dig som känner att så här, fan, ja, Alex kliver in här nu och så tar vi 5 raka segrar i inledningen och visar att vi är jäkligt duktiga på det vi gör. Att det finns någon förhoppning i att det kanske är ni två som är lösningen på IFK Göteborgs liksom, tränarproblem eller vad man säger. Skulle det bli så givetvis, då får man ta en sån dialog längre fram. Det är klart att vinna 5 matcher i rad, som du sa, det vore ju fantastiskt. Ur ett eget perspektiv och personligt plan så känner väl jag att varje match här nu blir som en final i förberedelserna. Det är väl den känslan som jag har, att matchen på söndag med mig och Alex ihop, ja, det kanske är första och sista, det har vi ingen aning om.
Men att mindsetet blir ändå att det här är en final för oss inför söndag. Och det tror jag kan smitta av sig på spelarna också. Att det är full kraft som gäller i den här matchen. Och blir ytterligare en match nästa vecka mot Kalmar, ja, då får vi ta det då. Men just den ingången att det är en finalkänsla tycker jag är ganska häftig. Mm. Och om vi ska gå in på de här tråkiga som tränarna, vi vill aldrig prata om uppställningar och nummer och sådär. Men är det ett mer rakt 4-4-2-spel i anfall i alla fall? Vi kommer få se från Blåvitt. Eller, så hur vill ni ställa upp i premiären mot Värnamo? Vi är inte så besatta just att prata om formation och siffror på det sättet. Utan vi har mer skruvat på vissa saker i våra utgångspositioner. På vissa positioner i vårt anfallsspel. Framförallt våra ytterbackar och yttermittfältare exempelvis. Sen om det är en eller två forwards, det kan vara lite olika beroende på vilka som spelar och vilka vi möter. Men det är framförallt på mittfält och ytterbacksposition som vi har korrigerat lite grann. Sen är det klart att vi har tittat på hur vi ska försvara med vår forward eller våra forwards. Att man droppar ner ibland för att supporta vårt mittfält exempelvis när vi spelar med två centrala spelare där. Så att det är då att finslipa på vissa justeringar och vissa detaljer som gör att man ska få en träff i prestationen. En liten följdfråga då bara. Hur kommer Discoverys grafik se ut när ni kliver ut på Gamla Ullevi rent siffermässigt? Ja, det borde ju fråga Discovery i så fall. Men att vi har jobbat med en fyrbackslinje är ganska tydligt och fyra mittfältare också. Sen hur det ser ut längst fram, det får Discovery. Vi får se om ni ställer ut två anfallare eller kanske en man mindre. Nej, men vi får se hur vassa Discovery är där och se hur laget ser ut. Nej, men just det du pratar om med att en av anfallsspelarna ska droppa ner på mitten. För det är ju det som blir och har blivit den stora liksom, sårbarheten i 4-4-2-spelet i alla fall. När man spelar med två innermittfältare och mot ett tremanna mittfält, speciellt skickliga. Vi såg ju en riktig trafikolycka i detta när vi mötte Häcken förra året till exempel. Är det Gustav Norlin som ska gå ner och lösa och täta till den här då om vi bara tänker på hur vi spelade i förra matchen? Nej, men rent generellt när man spelar med två centrala mittfältare och möter ett lag som spelar exempelvis 4-3-3 så finns det olika sätt att lösa den problematiken. Antingen kan man jobba ganska hårt med yttermittfältarna som kommer in i banan och supportar. Men man har ju faktiskt fyrmanna mittfält i just den aspekten då. Och inte bara två centrala mittfältare. Utan man får, det finns en förväntan av yttermittfältarna att göra ett hårt jobb där med. Och sen är det klart att oavsett om man har en forward eller två forward så finns det en spelare till som kan komma ner och supporta de två i så fall så att det blir 3-mot-3 centralt om man ska börja räkna spelare på det sättet. Men det är de två lösningarna som vi ser är det mest effektiva mot ett lag som spelar 4-3. Ni har noterat att det här kan finnas en viss problematik i det i alla fall. Det är skönt. Vi har gjort den noteringen. Ja, jag har fler frågor här då. Hussein Kanei, han har varit lite småskadad och så här nu och inte varit med i de här sista matcherna. Men var placerar man in honom i ett mer traditionellt 4-4-2 system? För han var ju mer tänkt som någon sorts tia där då. Det måste ju vara bäst som vänsterytter då i ett 4-4-2 som kan kliva in och dra vägskott och så vidare. Ja, alltså Hussein, dels är han en otroligt skicklig spelare och kan spela på flera positioner. Både yttermittfält och spelare bakom en ensam forward då. Så det beror lite på hur vi kommer ställa upp. Men det är klart att han har gjort matcher i Göteborg både som tia och som vänsterytter. Så att det är väl de två positionerna som vi ser honom i. Framförallt med hans distansavslut och kunna komma till avslut i bra position. När han spelar till vänster exempelvis. Vika in så att säga. Exakt så. Fysisk status då? Vi har ju ett gäng spelare om vi bara rabblar dem här. Så får du säga hur de ligger till. Pontus Dahlberg? Han var ju på gräset idag och körde träning. Han följer sin plan där och sin rehabplan. Så får vi se hur mycket vi kan stegra honom fram till premiären. Men det är kul att se honom på gräset igen och köra med övriga målvakter. Vi känner lukten av honom i alla fall så att säga. Ja, och han känner lukten av naturgräs. Det är bra det. Ja, just Hussein som vi nämnde då. Verkar det vara någon mindre blessyr på honom eller? Ja, precis så. Vi får se de närmsta dagarna fram till matchen på söndag. Men också kan vara med på, förhoppningsvis kunna komma med på delar av träningen snabbt här inför matchen. De som har varit lite följetong här under våren, det är ju Marcus Berg, Sulle och Trondsen som vi liksom har varit en lite längre osäkerhet på. Hur känns de tre? Mackan har kört på riktigt bra här nu och spelar 90 minuter senast. Och ser även riktigt bra ut på träning. Det gör även Sulleman som har kunnat köra mycket mer nu än man har kunnat göra tidigare. Trondsen är inte riktigt redo för kollektivträningen utan han
han följer sin rehabplan och förhoppningsvis så är han ju ute på plan här ganska snart. För att han var ju med i matchtrupp och sen så försvann han nu den. Det var en fint eller? För finta Sarpsborg. Nej, inte riktigt så, utan ambitionen var att han skulle vara med, men vi visste om också att han skulle gå igenom ett test på morgonen. Tyvärr så klarade han inte det testet för att kunna vara med i matchtruppen. Så att, det var en liten missräkning, men det är inget allvarligt. Nej, och sen har vi sista på listan i Abundans där. Abbe som ni kallar honom, va? Känns som han är på väg tillbaka på riktigt också. Ja, han har kunnat köra nu flera pass i rad här riktigt bra. Och behöver få kontinuitet i sin träning. Och kör kollektiv träning med övriga och börjar se riktigt vass ut. Relaterat till detta då, så försvinner ju Simon Tern och även Selvén här nu idag, även om det finns möjlighet att plocka in honom igen då. Men vi blir inte för tunna nu när vi tappar spelare också? Nej, men det var ju precis som du sa, det var en viktig del för oss just med Selvén, att vi ser potential i honom och att kunna använda honom i våran verksamhet och matcher var ju en viktig del för oss för att genomföra det här låneavtalet då. Så att han räknar ju vi med på det sättet, och däremot gjorde vi bedömningen att det är viktigt för honom att få matchminuter. Och i ett bra lag som ÖIS så känner vi att det här kan bli en bra lösning och följa hans utveckling där också. Han sitter ju på ett ganska kort kontrakt. Hur tänker man och resonerar man där då med utlåning, så att han bara försvinner iväg och så blev det inget mer med det liksom? Utan finns det en dialog där så att vi ser till att han ändå är en blåvittspelare om han gör succé i ÖIS? Ja, det är ju hela alltså grunden i att ha en utlåning är ju att man följer upp. Fördelen nu är att han är i Göteborg. Vi kan följa upp i matcher, vi kan även se träning, och det var en viktig del för oss att känna även för honom att han är en blåvit spelare och vi kan följa honom, så vi kan ta in honom även på kort varsel. Det är också en viktig grej. Så du känner liksom ingen risk att vi liksom missar Johannes Elfvén bara för att han blev utlånad till ÖIS här nu liksom? Nej, inte en chans. Hör du, det blir intressant att se er på söndag och hur långt det nu än må bli. Stort lycka till i alla fall, så hörs vi. Tack så mycket. Tack så mycket, Alex. Hej då. Spännande. Ja, spännande att se i Göteborg hur mycket det är alltid så där när en tränarrokad sker med kort varsel, som man ändå får säga att det ändå var. Hur mycket liksom hinner och bör man och kan man förändra? Ja, men med liksom en trupp. Jag som har sett varenda frame här nu då, har ju ändå sett en ganska tydlig, som man säger, utveckling, framförallt i den sista matchen när vi möter Sarpsborg, som inte är ett dåligt lag. Det låter ju som typ ett pappersbruk i Norge liksom, men det är Billborns gäng, va? Billborn, ja. Nej, de hade ju Tibbling och Jeppe Andersen, alltså det, som vi ändå känner till, alltså det var inte dåliga. Sen så ska man inte säga att 1-1 mot Sarpsborg är bara wow, nu jävlar, nu åker vi mot SM-guldet. Så är det inte heller. Men när det har varit riktigt nere på botten så får man ändå vara glad för att det går framåt. Och det har jag ändå sett att det gjort det här nu. Och då, ja, men samtidigt, jag har aldrig gått in i en allsvensk säsong med så stort frågetecken i skallen. Alltså. Jag har ingen jävla aning vad jag kan vänta mig. Förstår det. Vad tror du kort kring Blåvitt? De behöver få in en tränare illa kvickt, alltså, tycker jag. Nu har vi fjärde träningsveckan som vi hörde här. Jag tycker det är någon vecka för att det har gått någon vecka för. Kändes för det inte som att det ligger ganska snart i tiden ändå? Att sådär, jag fick känslan av att det är nära med en ny tränare. Ja, men jag tror att man har närmat sig, absolut. Sen får vi väl se vem det blir. Jag tror inte att det blir någon av danskarna. Det har jag väl kanske svårt att se. Eller alltså, jag tror att de har varit på listan, men jag tror att de bara, det är bara en magkänsla. Jag tror att de blir för svåra att lösa, framförallt Torup alltså. Och sen det sista jag hörde var att Tony Koskela var på deras shortlist. HJK-gruppen. Ja, exakt. Han som har vunnit ligan och kuppen och fört dem till Europa League-gruppspel där. Och det är en intressant tränare. Sen finns det ju säkert fler namn som Håkan har tittat på, men det ska bli, jag ser verkligen fram emot att se var de landar i här. Jag tror ju att du får vänta tills det blir lite varmare innan du får se det faktiskt. Jag har tänkt så tidigare också, men nu efter det här samtalet ska jag tro då. Ganska goda grunder tror jag. Att när man gjorde den här att man bytte ut Micke, då tror jag att man hade någon tränare som man hade ganska, ganska ordentligt på bordet. Men att det inte blev någonting med det. Det är min känsla.
Och jag tycker väl kanske att efter det så borde Blåvitt kanske kommunicerat lite bättre med sina supportrar vad fan man har på gång. Mm. För vad jag tror är att man gör nu att man tar ett större grepp, man tar det långsiktigare. Man ska inte bara springa på vilka råkar ha fått sparken här för någon vecka och finns lediga. För i vilken del av samhället gör man så? När man ska anställa en ny liksom försäljningschef eller sådär för företag. Jaha, vilka är arbetslösa nu då? Nej, men Conte gick ju från Spurs nu. Alltså. Ja, nej, men så, det, så att man istället tror är nu lite liksom internationella världens mycket starare. Är han inte det? Är det inte liksom? Ja, men det är liksom. Men nej, har man råd att vänta så länge då? Nej, men så här. Ja, alltså man har man råd att vänta. Men framförallt så har man nog inte råd att missa denna rekryteringen. Nej, det håller jag med för om. Att man har gjort under en längre tid med en ganska dålig ekonomi. Har man försökt göra quick fixar. Man har försökt uppfinna hjulet på olika sätt. Alltså hela rekryteringen av Roland Nilsson. Alltså bara, vad fan håller vi på med? För man försöker med något nytt och fräscht i Poja. Man försöker med nostalgi. Man försöker dra något kort som ska ta en hela vägen till straight flush. Liksom. Men den här gången tror jag att man istället backar undan. Okej, nu har vi så här. Vi litar på att William och Alex håller oss flytande. Tills vi har gjort den här grejen. Jag tror man har satt sig och gjort en ordentlig kravspes på tränare. Vad ska det vara? Han ska kunna utveckla talanger. Man ska kunna göra det och man ska kunna göra det. Det måste inte vara någon som är arbetslös just nu. Bara den aspekten gör att du kan skjuta iväg beslutet eller anställningen i kanske flera månader. Bara för att man kanske vill ha någon som är i en klubb nu och gör det bra. Och då får man vänta. Men om man får in rätt gubbe så är det värt att vänta. Och jag tror att det är rätt väg att gå. Bara för det så presenteras väl någon as we speak här nu liksom. Men jag tror också att man har kikat på hela sporten. För som just som det är nu, de kan säga vad de vill. Men just nu så är det Håkan Mild som är både klubbdirektör och sportchef i IFK Göteborg. Och så har han ett gäng som hjälper honom. Han kommer hata mig för det här nu. Men det är ju uppenbart om man tittar på det. Ja. Och det är inte heller hållbart i längden. Så därför så tror jag också att man försöker nu få in helheten. Okej, vi behöver någon som är sportchef. Eller om man ska ha en tränare, alla Jens Gustafsson som är manager-tränare. Man behöver lösa hela grejen en gång för alla. Och då kan man inte hetsa fram någonting. Vem vill du ha in då? Har du något rakt namn eller något drömnamn? Alltså den enda som jag vet om själv. Men det behöver ju inte vara tränare som jag vet om. Det finns otroligt mycket kompetenta tränare i ligor runt omkring och som inte vi har hört talas om. Och det jobbet, där får man ju ta hjälp av både sitt kontaktnät och de här rekryteringsföretagen som finns och hela skiten så att säga. Men den enda som jag kan komma på som jag vet själv och det är väl just Jens Gustafsson som jag tror kanske är på sluttampen i sin vända i Polen. Ja, de gjorde ju en koreografi där med en enkel biljett med färjan upp till Sverigen på lackerna. Så tydligare blir det inte. Nej, det är bara packa upp och dra igen. Nej, men det är en tränare som jag tror skulle kunna lösa den grejen och göra det bra. Lite beroende på om man får med sig de assisterande som kan sköta det på planen. Ja, ni fattar hur jag menar. Men det är en sån typ av tränare jag tror vi behöver i så fall om det ska vara en tränare. Annars en sportchef och då kommer ju den, alltså man vill ju inte anställa en sportchef som det första han ska göra liksom, jag kommer dit och ha det, är du som tränar laget men jag gillar ju inte dig, som det brukar vara så, då borde det vara en sportchef in först och sen en coach. Ja, eller ett paket med folk som har jobbat ihop förut så jag tror att det är ett större grepp. Jag tror att det kan bli, ja det kan ju bli en jobbig vår då liksom om interimslösningen inte fungerar. Nu ska vi inte kasta skit på William och Alex för att de har erfarenheter också, kanske inte av just den här grejen. Men fan, det är inte säkert att det går åt helvete liksom. Det kan ju fungera ganska bra. Men det kan i alla fall vara värt att ha mer tålamod om man gör den här rekryteringen på rätt sätt. Men då gäller det att den är det också. Då kan man inte komma med kattskit sen liksom. Okay. Nej, vi får se. Spännande blir det. Vilka matcher är du på plats på under premiären? Preliminärt Hammarby-Degerfors söndag. Sen får vi se vad som vaskas fram här. Men det är väl den just nu som jag har ställt insiktet på. Har Blåvitt några liksom sådana premiärtraditioner? Hammarby har ju sin marsch, AIK har sin spelarbussmottagning. Alltså många klubbar har ju sådär. Eller har du några sådana grejer som du alltid gör på premiären som är liksom...
Viktiga för dig? Gå och lägga mig i ett mörkt rum och krevera. Nej, men Blåvitt har ju någon marsch från Götaplatsen till arenan. Klockan 16 går den i helgen. Så det är mäktigt. Mm. Fan vad kul det ska bli att det sparkar igång. Vi kan passa på att pusha lite för fantasy också, Kalle. Mm. Har vi koden i grafiken där? Ja, har vi. Kan väl dra den här också för de som bara lyssnar på oss, vilket ju faktiskt de flesta gör. KU2FCM. Små nej, bokstäver. Nej. KU4FCM. Ah, vad fan sa jag då? Två. KU4FCM. Små bokstäver. Mm. Det är koden till Fantasyligan där det finns en jäkla massa fina priser i potten. Vi har såklart inte gått ut med vilka priser det är för att vi har ingen jävla aning än. Men det kommer bli av fina priser. så det kommer bli jäkligt roligt. Och påminner om fredag också. Ja. Matchtröje fredag. Mm. Det gäller inte bara unboxing. Oss här. Utan, ska jag unboxa den här ändå? Det gäller alla fotbollssupportrar där ute i landet. På er arbetsplats, i skolan eller hemmet. Var med och sätt på er matchtröja. Och var med och bidra till Barncancerfonden också. Kolla här. Är det årets tröja eller? Det är årets tröja. Och ja. Jag känner lite på det. Jag specifikt sett att Sulle är med där i alla fall. AIK har varit så pass snäll att de har skickat en tröja till dig. Med signerad och sådär. AIK? Nej, Göteborg menar jag. Absolut, den har varit och hämtat ut här. Med sånt. Härligt för dig. Och grejer. Ja, det är lite AIK-styrk. Har inte du fått hem en, eller din dotter har väl fått hem en också nu? Hon är ju medlem. AIK för övrigt som uppfann konceptet att ha saker i en liten box. Ja. Så är det. Det är kul att det kom till er nu så här några år senare. Men i alla fall alla de här tröjorna som vi sopar ihop inom vårt team. Team? Ja, i helvete. De kommer vi kunna lotta eller tävla eller swisha eller vad. Pengarna ska in till Barncancerfonden i alla fall. Så är det. Du ska ner till Borås dessutom på fredag och träffa Stefan Andreasson. Ett avsnitt. Stämmer. Som klubbchefen. Ja, klubbchefen. Inte sportchef, ja, utan klubbchef Andreasson. Ska jag Andreasson kalla honom sportchef? Då ligger du pyrt till. Börja hela intervjun med det. Jag är ju lite triggad av sådana grejer. Mest för att liksom sätta tapper i en jävla piss i sitt. Man vet ju, dålig stämning i rummet. När man ringer Stefan och ska snacka lite, då är det alltid så här: hur är läget? Ja, men du vet, som klubbchef så är det alltid mycket att göra. Och ändå har inte satt sig att han är klubbchef. Han är fantastisk. Alltså. Så här, det finns fortfarande lite möjligheter för lyssnarna då, om vi har några gulsvarta sådana, eller andra för den delen också. Om man vill få in en fråga till Andreasson, så är den riktigt bra och rimligt ställd, så gå in på våra sociala medier och skriv till oss där. Eller privat till dig helst. Nej, det vill du såklart inte ha. Nej. Det kan ni ta på ett avsnittsinlägg eller vad fan som helst. Skriv bara fråga till Andreasson, så ska vi se om vi kan få med det. Det ska vi se, det blir intressant att höra det. Tusen tack för idag, Annel, för att du kom hit. Tack själva, kul att vara här. Kör hårt. Alltid. Vi är tillbaka med ett nytt lagavsnitt imorgon torsdag. Sen kör vi ett sista jävla härligt avsnitt på fredag inför att Allsvenskan drar igång. Tack så mycket för att ni har tittat och lyssnat. Hej då!